1223. Förlänga 12 och förenkla historier. Kan vi väl göra det? Varför? Jag vill ha grön. Så, A. Jag har 4, det ser så här. 4 adderar med en tredjedel. Dividerat med 3 subtraherar med en fjärdedel. Så om ni vill så sätter ni in i parentes, men det behövs inte. Så om vi förlänger den här med 3. Och vi skulle göra det med förlängd med 12. Okej, okay. Med 12, varför det? Ja, jag gör det på som det sätt som jag vill att ni ska förstå. Med 3, så har vi 12. Och där med 1, dividerar med 3. Och här om vi förlänger den med 4. Ja, nu förstår jag varför. 3. Nej, med 4. Förlåt. Ja, med 4. Ska sätta bort den där. Inte med den där 3. Så. Vad händer nu? Så får vi 12 minus 1. Eller så tar vi med 1, vi där med 4. Så har vi 13. Dividera med 3. Ska sudda bort den här. Därför att det ska inte vara där. Det ska vara någonstans här. Och sen har vi 11 fjärdedelar. Jag lika med där. Ja, division så har vi 13. Dividera med 3. Eller tredjedelar. Multiplicera med. Flippa ner den så. Så blir det 4. Dividera med 11. Vad får vi? 33 här i alla fall. Jag gör fel nu. Eller 12. Plus 1. Och sen 12 minus 1. Jo, det. 12. 52. 33. Kan man förenkla det? Den här är 3. Man kan förenkla med 3. Nej, det går inte med 4. Nej, det går inte. Jag fick svar från, samma svar som facitet då. Men den som inte förstått förlängd med 12 och förenkla. Skulle ha förlängt allting den här med 12. Menade de. Eller bara täljaren och sen bara nämnaren. Kanske ingen betydelse. Men jag skulle lösa det på det här sättet i alla fall. Mm? B. Den här gången så följer jag inte instruktionen. Jag ska läsa. Förlängd med 12. Jaha, den fattar jag i B. Den fattar jag, men inte i A. Okej. Okay. I B fattar jag att jag måste göra det. 2A. Dividerar med 3. Subtraherar med 2B. Dividerar med 4. Och sen har vi där. Sträcket då. A dividerar med 3. Subtraherar. Adderar med B dividerar med 4. Här vet jag att jag ska förlänga till 12. 3 där. 4 där. Här är 3 också. Här är 4. Här är 4. Här är 3. Här är 3. Så har jag 8. 8a subtraherar med 12b. Dividerar med 12. Den här är längst om man ser så. Och sen har jag 4a. Adderar med 3b. Dividerar med 12. Så har jag. Jag kan kanske ta gemensam faktor på den här. 8 och 12. Det är 4. Som ju 4 utanför parentesen då så har jag 2a kvar här. I den här. Och sen har jag 3b kvar på andra. Men det går inte att förenkla ändå. Nej.
Det här är 8a, eller 2a, 2b, 4, 4a plus 3b, 4a plus 3b, 4a. Den här är fel. Där ser jag. Jag har gjort fel. Vad blev det? Den här är fel nu. Okej, ska vi kolla. Gör om. Vad blir det? Gör om, gör rätt. 6b är det. Så om det är 2 istället då. 2 utanför. Så har vi 4. Sitter här med 3b. Men jag har fortfarande sitter här med 3b. Inte 8a minus 6b. Okej. Och då har jag 4a. Jag dividerar med 12. Och sen multiplicerar jag med 12. Dividerat med, flippa den. 4a plus 3b. Där är jag. Så antingen skriver jag på det här sättet. Jag hoppas att jag gör rätt nu. Antingen jag skriver på det här sättet. Dividerar med 4a plus 3b. Eller på det här sättet. Ska kolla på facit. Ja, de har skrivit på det här sättet. Problemet är att jag trodde jag kunde på något sätt förenkla så att jag kunde hitta någon gemensam faktor som jag kunde bli av med. Men det blev inte. Men det här är svaret. Jag fick det ändå. Okej.